Han är född den 26 mars 1886 i Lönnegården. Lönnegården? Hur hette det? Lönnegården. Alltså. Ja, Lönnegården. Ja, Lönnegården. Lönnegården. Mm. Och ja, de säger ortnamnen, det var då, om vi tar i Torslanda, hur är Tumlehed, hur är... Ja, Tumli. Det var Tumli. Tumli var ja. Det, ja. Och så Karlhed, ja, det är Björlanda, va? Ja, det är Björlanda, det är Karli. Det är Karli, ja. Och så Kvillehed, är det Björlanda också? Ja, det är Kvilli. Alltså det var Kvilli? Kvilli, ja. Är det i Säve? Det är Säve, ja. Ja, de sa väl inte Säve för de sa... Säve. Säve. Det var en gammal namn, ett gammalt sjö, socken, sjö. Eller skö. Skö, ja. Det var ju alla äldsta, det var ju skö. Det var ju, sa de skö. Och istället för sjö sa de gamla skö. De odlade det, ja. Det sa skö. Min Vi hade upplevt med en del engelska, ja. Och så är det ju gamla sjömännen överallt i Stora. De hade full på sjön så här på stället, där var de sjökapten. Här är gamla pappen, står Kopverdi kapten. Ja, det var ju flera generationer. Ja. Som de hade, som var sjömännen så... Så femtio när vi var hemma så får han på, så får de på sjön. Det var ju inte, han är inte vanliga sjömän, men så var de befäl. Ja. Kapten och styrmän också. Kunde Fruntimra syda gården? Ja, det var lia. För det var, här var det, en gång så hade det var så att alla eket var kroneträ. Ja, det var kroneträ, det skulle krona och det fick ingen lov att ta. Utan det är när de fall stormfällde eller på något vis, så de, då fick jag ta dem. Ja. Så det när det började växa upp, så räckte det upp, men ni ska inte plantera några kronor så det. Ja. Och så var det saken den att det var en bro över bäcken och den broa var en laslig, som de säger då. Ja. Och de körde bena så hade drängen tagit eg här uppe i en dalg och här uppe. Och ner och lagt under till under och visslat ett bro. Så av det broa. Men till så hade han någon ont av det. Vi anmälde till länsman och han kom. Och vi anmälde och bestämde på tinget. Men hon klarade sig med det att hon hade inte aldrig gett befallning till drängen så tog något eg. Drängen hade ingenting att ta oss. Nej. Så slapp en natt. Ja. Så det blir ingenting att... Länsman, den hade ju göra för många gånger. Men då... Det stod... Ja. Så det... När det började växa upp så räckte det upp, men ni ska inte plantera några kronor så det. Och så var det saken den att det var en bro över bäcken och den broa var en laslig, som de säger då. Ja. Och de körde bena så hade drängen tagit eg här uppe i en dalg och här uppe. Och ner och lagt under till under och visslat ett bro, så av det broa. Men till så hade han någon ont av det och vi anmälde till länsman och han kom. Och vi anmälde och bestämde på tinget. Men hon klarade sig med det att hon hade inte aldrig gett befallning till drängen så tog något tryck. Och drängen hade ingenting att ta oss. Nej. Så slapp en natt. Ja. Så det blir ingenting att... Länsman, den hade ju göra för många gånger. Den där gamle Carl Benson, han kom ihåg många historier. Jaså? Han levde, han var född 1829 och han född. Ja. Han dog 1918, så han var rätt så gammal. Ja.
Han, och han så sa jag, han levat, han var född 1750, han tog 809, han levde längre. Under hela Assetid var sillfisket, det stora sillfisket, det var under hela Assetid. Ja, och det tog ju slut 1809, eller 1808 och 9, då tog det sillfisket slut. Ja, alltså det har de varit fiskare här också? Ja, det hade att göra med de lämpor, ja, det trångkokerier som det hade de här ute i kusterna. Men då, det stora sillfisket, då seglade de med sill och fraktade sill, gjorde de en del där. Ja. Och det hade att göra med saltning också. Men den sillen var så fet så det behövde aldrig bli ångna när de satt i pannan när de stekte. Så stor skillnad var det på den sillen som då en helt annan. Så den finns nu. Jo, oh, det var väl det. Ja. Ja, vi talar om det där sevet. Minns Henriksson att jag har sagt skudsocken eller? Ja, en del gamla så förr i tiden de sa skud. De sa allt skud. När det så där, inte var så viktigt på så sa de skud. Alltså du gjorde det? Ja. Så det har varit på senare år. Ja, jag såg. Ja det var ju de gamla som kom ihåg. Ja. Sina, som de talade deras, som du hade hört sina förfäder. Jo, det är klart det. Ja, så talade vi om det där Karlsid, det var Karse. Det var Karse, ja. Och, men, ja det var i Sero också. Ja. Hyde, var det här i... Det är borta i Borta på Lösby. Ja, det är Björlanda. Det är Björlanda, ja. Men hur sa de det? Det var Hie. Hie, ja. Ja, så var det ju det där omdiskuterade Kvistljungby. Har de... Ja, det är Kvistljungby. Det var det, ja. Det var Kvistljungby. Ja, de ville ju inte heta Kvistljungby. Nej. Men de sa aldrig så Kvistljungby, det var aldrig... De har ändrat om då till Kvistljungby, ja det ska egentligen vara det skriv... Ja, det är skriftformen, ja. Formen som säger. Ja. Ja. Och så var det då... Ja... Det är byar nere i Sjöknö, det är ju... Det är ju... Törpänga och Änga och Halvåsäng. Halvåsäng, det är ett ställe. Ja. Och Törpänga är ett annat ställe. Och Fågelvik, hur sa du det för? Fuglevi. Alltså. Det var mera sådär. Det var det vanliga. Så, ja, det, när det var mera föraktligt då var det Fuglevi. Ja. Eller Fuglevi, det var bland med norska. Det, ja, det inte så. Men de talar ju om att det hjälps åt och så. För på ett ställe, det var en gamlan. De gick och slog, det var ju tuvor och stenar. Och så kom den gamla frågan om jag kan ha skarpt här. Ja, det tyckte jag att man rätt som det var, såg den inne i sten. Han såg, alltså, han var ju på bjältet, sa han. Så hade det varit bra. Han kommer att vara dervat för dem. Jo. Ja, de hade ju namn på olika liar då. Ja, ja men... Hade ja. Det här med maflängarna? Ja, det var som sjöman. Han skulle tala med en bonde om olika slags... Han hade sju slags bett, sa han. Ja, bonde sa han hade sju slags bett. Ja. Det var nu
Storskärpen och lilleskärpen och skärpen och buske och buskeprivilegaren och maflängaren och den som går, och så den till går på slättmarka med. Men han har också sju slags vet, det var hängelus och flängelus och fladdlus och flöt och smålus och grålus och knatt. Ja, det var det samma sort. Olika slags bett annat. Ja. Ja. Jo, det är det. Och när de mejade, det fick ju bara utreda sig själv. Ja. Henriksson minns väl inte att de hade skerat? Det skerat rör med. Det minns jag. Det har jag varit med om gjort. Rörvass. Ja. Det har jag varit med om gjort. Men här på stället är en gamle, farfar, han hade skerat, då fick det inte lov att ta bönor, fick det inte ta malin, det ska tas med skerat, så han var noga med det, för det skulle inte bli bra annars, inte bli tagt med skerat, det var riktigt. Jag skulle gå och plocka ax innan, på åkra, när kornet är stupa och många av så på axlarna ligga där, det fick de gå och plocka innan. I kan inte skrabba någon ax, så han får plocka upp det som ligger bak. Det tar en gammal dräng om som hade varit här då. För som jag hörde han så, i kan inte skrabba någon ax. Han får droga. Ja, drängerna, hur hade de det? Hur pass betalt hade de? Ja, det var nog inte. De hade ju något kontant och så hade de ju en del småkläder, tofflor och småkläder. Ja. De hade småkläder, sa du? Ja, småkläder, ja. Det var ju, men det hågar jag inte så mycket och då när, men de hade skrivit upp vissa anteckningar som de hade dängare fått i och ville lägga en system. Än nu den gamla dängen, det var snus och en liter och liter och snus. Det var olika datum, det var så. Så var det en tretafla någon gång ibland. Så var det snus och liter och. Ja. Har du odlat bönor här? Ja, det har jag varit med och odlat ett spår för några år sedan vi studerade dem. Så. När de kragade bönor då fick de ha hjälp? Ja, det gjorde inte så mycket nu på sentiden. Det var bortlagt en hel del. Men annars har vi ett ställe här nere som vi kallade för kragelök här nere i trädgården. Där stod kragen där. Ja. Så då fick ju en barnläggare som skulle kraga. Det fick lavera det? Ja, som han hade ju en som en eller två som långa teter så fick han vara uppe på kragen och lägga i ordna. Ja. Men som sagt, det har inte varit i bruk nu på 50 år, jag tror. Hur sådde de bönorna? Plugde de ner dem eller? Ja, de sådde i skivorna. Sådde i skivorna och så harvade de. Så när de växte så blev det ju i ran. De fall i vännerna och så var det att gå och sticka ner dem sen. De som låg på, det var alltid kallt om på vår sida och gå och sticka ner bönor. För det är det värsta en skulle ta sig för och sticka ner bönor. Men de plugde aldrig ner dem? De sådde inte uppe på land? Det var kanske en del som gjorde det, men det var nog inte så ofta det hände.
Det var när den metoden hade gjorts. Och då slapp de att sträcka ner dem för de sa det att det gjorde upp ändå. Jo, gjorde ju det. Petetra, hur lade de dem? Ja, det lade de med sädhel. Asså? Sädhel. Ja. Det var en räpad lång träbåk med sjuka i. Det höllas om och så var det... Det var vuxet i en snegren upp. Ja. Och så var han spetsad ner igen. Så stack de ner. Så släppte de ner på detta i botten. Då hade de halvat först. Ja men det var i ordning först. Och lyckor. Ja. Så det gick mockrigt och på ner. Det fick inte vara hårt. Och, nej. Hur kunde de få till vänner? Gjorde de vänner? De hade en rana som de sa det var ett skaft på ett långt trä och det var satt ner pinnar så här lagom avstånd så pass som det skulle vara eller var så och så gick där in och före och drog i lösa jorda så det skulle ja. Brenner så fick de gärna kröp efter och hade petetra med sig och kröp och stack ner dem. Kallade den för Irana eller vad kallade den? Ja, jag tror att de kallade den för det. De gjorde ren med det och den Irana de kallade den. Ja. Men det är ett långt skaft som är handriva. Ja. Så var det bara så många... En fyra. Jag kan göra fyra vänner. Längre var han inte. Fyra vänner var gång. Ja. Eller möjligtvis tre också. Men den ena råna fick ju gälla som markering ja. Nästa gång. Nu fick jag göra det, ja. Om det skulle bli rätt. Så det var kanske men tre som belagda var gång. Men han tog fyra vänner. Ja. Jag har sett det, jag har ju varit tåg i sådär, men det är så länge sedan nu, för det är så många år sedan. Det var i min barndom som tog igång när det där sedde sin, så kom de med andra metoder. Ja. Då gubbade ju ränner och la i, som de gör det nu, ja. La i ränderna. Och så hade de kubeplåg, var det något tre? Ja, åtminstone var det tre styre på han och tre ås. Men förr i tiden så hade de tre plogar till plöja med också. Och de påstod att det var kärringen som kunde stoppa plogar så de bestöpt, de kom ingen väg. Men så var det i Lösby, den kunde vi inte stoppa. Frågade vad det beror på, jo, han har runnen av Ola i åsen. Och så är han en gudfruktig man och så har han runnen av Ola i åsen.